En börje. Henna bor jag. Nej, den var ju uthuset där. Ja, henna bor bilen, ja. Henna bor jag. Och jag går. Och nu är vi på arbete mitt. Här gillar jag. Henna är jag på dagarna då och jobba och ävret. Jag har rakt ett toppenjobb. Kolla henna. Henna, jag jobbar högst upp i toppen. Henna längst upp. Det är som en liten myre som flakten över benen. Hej, hej, jag. Vilket toppenjobb jag har. Och är inte jag på toppenjobbet, då kanske jag är ute i skogen då, högven. Hej, gillar jag. Leten är då någon lämpligt trä då som man kan göra ven av. Man högg då, ibland blir man less då. Men man får inte ge upp, nej då, utan det är bara att gå på då och fortsätta och hugga någonting. Man måste ju få ihop den rejäl vid hög då som man får skutta fram, då blir vintern då. Och så kör man hemma med snöskotern sen då. Här gillar jag. Och så brukar jag vara med på älgjakten och här gillar jag. Det är mest på hösten då man går vid bössa. Kanske hänt någon annan gång. Men då kommer man till ett bra ställe då. Så ställ ifrån sig ryggsäcken och må gott. Och så står man och funderar om inte den stortjuren ska komma fram på passet. Och går de stund och det inte kommer någon älg, ja. Då får man väl ta sin liten tur och kolla då om man hittar någon älg som står på något annat ställe kanske. Gå och leta något då. Och ibland då lyckas om man får skjuta. Hej, gillar jag. Den älg. Och ibland då. Ibland då går det då bra. Men ibland går det inte så bra heller förstås. Men ja, då bryter man ihop. Här gillar jag inte. Nej, men jag har skött ryggsäcken. Nej! Nej, det är så mycket. Marianne. Nej, metspön. Nej, skurkäppa. Jippi, mina gåstavar. Jag jobbar i hemtjänsten och hjälper gamlingar med det ena och det andra. God morgon, Kalle. God morgon. Nej. Nu i morgon ska du få kliva upp här. Nej, vill inte. Vill du inte? Nej. Ja, men nu måste du kliva upp här. Vem är här för något? Nu måste jag hjälpa dig med benen här. Jag kan inte. Du ska på toaletten. Oj. Inte. Jag kan inte. Vad händer? Nu ska vi gå på toaletten. Toaletten? Vad är toaletten? Toaletten är... Vad är det för något? Det är där man kissar, vet du väl. Kissa? Ja. Kissa som toaletten, ja. Jaha. Men nu ska du kissa, det vet du väl. Kissa! Nu ska vi på toaletten. Ja. Hej, hej. Sara här. Jag bor då här i Sidensjö.
i det här fina huset. På vardagarna så pluggar jag till förskollärare i Umeå för att ha hand om de här små söta barnen. Och i mitt jobb så får man ju leka och busa och byta blöja och så vidare. Ja, ibland kan det hända. Det hamnar lite utanför, men då är det bara att bita ihop och fortsätta. På fritiden så tycker jag om att spela innebandy med mina kompisar. Så gillar jag även andra bollsporter. Sugar and spice. Erik. Jag kommer ifrån Eksjö, den unika trästaden som ligger inne i djupa mörka skogarna i Småland. Men nu bor jag här i Sidensjö. Jag jobbar som snickare. På fritiden gillar jag bland annat att köra skoter. Men det verkar visst som det är fel årstid.